Idag ska du få följa med på en testuppkörning med eleven Ester. Under uppkörningen så kommer för detta trafikinspektör Rune att bedöma och förklara sina tankar högt i bilen. Så tittar jag förstås på hur han manövrerar bilen, hur hon hanterar en bil på lite mindre utrymmen. Ester kommer att bland annat utmanas i vänstersvängar, i cirkulationsplatser och i olika korsningar. Kommer hon att klara provet? Du kommer få lära dig vad eleven gör rätt. Här gör ju Ester någonting bra, jag ger positiv feedback direkt. Du kommer få lära dig vad eleven gör för fel. Att Ester kanske har placering lite väl långt till höger i första skedet. Så att du är förberedd när du väl ska ta ditt körprov. Om du vill boka en körlektion så kan du göra det på trafiken.se eller i Trafiko-appen. Nu kör vi! Okej Ester, då ska du och jag ut och åka, eller jag ska få åka med dig idag när du kör. Och som jag precis har berättat så har du körkort sedan en tid tillbaka och du har kört en hel del. Men det är intressant och spännande att du vill ha en återkoppling då på hur du beter dig idag när du har haft körkort ett tag. Ja. Och se om du fortfarande gör som när du lärde dig att köra bil. Jag fortfarande blir godkänd. Ja, eller förhoppningsvis så har du blivit lite bättre för att du är lite mer rutinerad och van att bete dig i trafiken. Och om du kommer ihåg någonting av körprovet, så hur det gick till när du tog ditt körkort, så kommer jag jobba på samma sätt som inspektören gjorde då. Jag kommer att tala om var du ska köra. Jag kommer ge dig instruktioner i god tid om du ska svänga vänster eller svänga höger, eller om du ska följa skyltar, så kallade vägvisare mot olika mål. Det kan ju vara mot ett ortsnamn, det kan vara centrum, sjukhus, E4 eller liknande. Och är det så att jag ber dig köra mot, vi säger exempel då, mot sjukhuset. Då fortsätter du att följa skyltar mot sjukhuset tills jag säger någonting annat. Och om jag inte ger dig någon instruktion alls vart du ska köra, då ska du fortsätta att planera framåt. Så långt du kan och så långt du får förstås då. Du får hålla ögonen på vägmärken och liknande och följa dem. Som jag sa, jag kommer be dig svänga vänster eller höger. Jag kan säga första eller andra eller tredje utfarten i cirkulationsplatser. Jag vet inte riktigt vad du är van vid. Det blir bra. Ibland säger jag både och. Både vänster och tredje. Bara för att det ska vara tydligt. Är det så att du upplever mig otydlig eller att du glömmer bort vart vi ska eller att du inte hör vad jag säger och sådär, så då frågar du. Så repeterar jag. När du kör, du känner igen protokollet, det här är ju en papperskopia på protokollet då. Så kommer jag titta på precis samma saker som inspektören gjorde när du gjorde ditt körprov. Du kommer inleda sen efter att du har satt dig till rätta och sådär, men med fordonskännedom som är en säkerhetskontroll. Och säkerhetskontrollen idag kommer att bestå av att vi går ut och får öppna motorhuven. Och så ska du få peka ut lite så här vätskor som jag säger namn på då. Okej. Men det tar vi sen. Manövrering, det här är en automatväxlad bil, vilket gör att du inte behöver hålla på med koppling och växelspak. Men jag vill ändå se förstås att du har kontroll på bilen. Att inte bilen svänger fram och tillbaka eller att du tar ut svängarna för mycket eller kör på trottoarkanter och sådana här saker. Det gäller både körning framåt men också vid backning eventuellt. Parkering är också manövrering. Jag kommer titta på det här med miljö. Och som sagt var, det är en automatväxlad bil, så här kan du inte hoppa växlar som det heter eller välja en viss växel till förmån för en annan, för det gör ju växellådan själv. Men det finns andra aspekter som man kan jobba med bränsleförbrukningen. Det kommer jag titta på hur du gör. Trafikregler, det finns det ju gott om. Högerregel, väjningsplikt, det kan vara huvudled, det kan vara utfartsregler, det kan vara annat. Jag vill se förstås då att du uppmärksammar dem och att du vet hur du ska tillämpa dem. Och så finns det kategorin då som heter trafiksäkerhet och beteende. Här har det att göra med hur du tänker i trafiken, hur du planerar, hur du uppmärksammar risker exempelvis då. Och hur du kan anpassa din körning utifrån de trafiksituationer som vi kommer hamna i idag. Vi kommer ju inte vara ensamma i trafiken, det kommer vara relativt mycket trafik när vi är ute och åker. Och det betyder att du måste samspela som det heter, alltså fungera ihop med de andra trafikanterna som är ute helt enkelt. Och det kommer jag förstås också att titta på. Som jag sa inledningsvis nu så kommer jag att
tänka högt idag, så du kommer förstå vad jag säger. Du kommer få en del feedback direkt. Men trots det så kommer jag ändå så att säga summera lite grann av din körning när vi kommer tillbaka här, och då får du ju veta så att säga hur din körning har stått sig under de här tiden som du har haft ett eget körkort. Så jag tror att jag har sagt lite grann av det jag behöver säga. Har du själv några frågor eller funderingar på det jag har sagt nu? Nej, jag tycker att det låter bra. Det känns kristallklart. Ja, Bra. nu i alla fall. Ja, precis. Kommer du på någonting sen som du vill ställa fråga om, så går det jättebra under körningen. Och vi kanske sitter och småpratar lite grann om det är okej för dig. Det låter bra. Nu ska jag ju tänka högt under körningen, så att jag kommer säkert vara upptagen med att prata ändå. Men vi ska nog kunna ha lite socialt också om du tycker det känns bra. Ja. Det är du som väljer själv så att säga hur du vill ha det. Absolut. Det är viktigt att känna till att på ett körprov så är det den som kör som bestämmer om det ska pratas eller inte, och det finns inga sociala förpliktelser för den som kommer och ska köra upp. Inspektören kommer inte bli ledsen om du inte vill prata med dem, så det är helt okej att vara tyst om det är så att du tycker att det känns bättre för dig. Ja, okej, som jag sa, då vill jag att du tar och sätter dig till rätta så att du gör den inställningar av stol och speglar exempelvis om du tycker att om det behövs. Så att du sitter och ser bra. När du är färdig sen så säger du till mig, och då ska vi gå ut ur bilen då och göra den här delen av säkerhetskontrollen. Justera backspegeln. Ja, lamporna är på. Ja. Och jag känner mig färdig. Du känner dig klar? Bra. Då ska jag passa på att ställa in lite av mig också. Jag har också en backspegel, och så har jag den här så kallade ögonspegeln där som är väldigt viktig för en inspektör. Så att jag ser dig också. Bra. Men då kan du stänga av motorn, och så går vi ut och så får du göra en del av säkerhetskontrollen. Det låter bra. Ja, som sagt, då ska du få ta och öppna motorhuven. Ja. Och så ska du få peka ut de här så kallade vanligaste vätskorna som man bör ha lite koll på som bilförare. Hittar du de där grejerna också? Där? Bra, det är som att du hade jobbat med den här bilen, eller hur? Ja, nästan. Och det jag gör så då är det här att jag kommer att tala om vilken vätska du ska peka på. Och så pekar du på den respektive behållaren i bilen. Det låter bra. Och vi börjar med motorolja. Du ska peka på var man fyller på motorolja. Här fyller man på den. Där fyller man på den. Och här kan man kolla nivån. Okej, bonusfråga. Vad heter den där? Det är ingen oljesticka. Ja, rätt. Kylarvätska. Den har vi här. Det är rätt. Och så har vi något som heter spolarvätska. Den har vi den här lilla blåa. Den och den, ja. Och så finns det då bromsolja. Ja. Var kan den sitta? Den kan sitta lite halvskymd ibland här, på vissa fordon. Tror jag, det är sista kvar. Där sitter den, ja. Bra. Men då så, då tycker jag att vi nöjer oss där och så sätter vi oss i bilen igen. Och när du har satt dig till rätta så där så startar du bilen och så ger vi oss ut i trafiken. Det låter bra. Redo? Ja, då kan du starta bilen och så tar vi och åker. Och vi ska åka ut här borta då, till höger. Du kan ta vänster eller direkt till höger här hur du vill. Det spelar ingen roll. Det ser bra ut. Jag känner av lite här med bromsen. Ja, här i början så får du ju känna lite grann på bilen hur den känns och sådär också. Och den kanske skarp. skiljer sig en aning. Vart ville ni att jag skulle är ut? där borta till vänster. Oj, jag bromsar verkligen.
Jag kommer att ha solglasögon på mig ett tag här så får vi se. Har du solglasögon så får du använda det om du vill. Här ska du ut vänster och sen direkt till höger. Som inspektör så i början på körningen så ger jag aspiranten lite tid att känna sig för lite grann. Om det är möjligt så ska inspektören försöka sträva efter en lite mjuk start i trafiken. Men det är förstås att det är svårt att få till det ibland beroende på vart man kör. När det kommer till cirkulationsplatsen eller rondellen då ska du ta höger eller första utfarten då, höger. Ja. Det var någon som kom i väldans fart. Okej, och vart ska jag... Ja, då fortsätter du planera framåt bara. Säger jag ingenting då så fortsätter du framåt. Men det är helt okej att fråga. Ja. Vill du bli en säker förare snabbt? Boka då vår intensivkurs och ta körkortet på 2 veckor med oss. Du bokar det på trafiko.se eller i Trafiko-appen. På en sån här liten raksträcka där det kanske inte upplevs hända så jättemycket så sitter jag och tittar på bland annat Esters huvudrörelser, ögonrörelser, hur hon sitter, hur hon håller vid ratten exempelvis. Det kan vara en sak man tittar på. Hastigheten, hur hon håller den förstås då i relation till gällande hastighet på sträckan. Även om det inte händer så mycket i trafiken, det är en raksträcka så är inspektören så att säga aktiv ändå och tittar på de här delarna av hur aspiranten beter sig i trafiken. Ja, nu fråga till dig. Har du kört mycket bil här i Uppsala förut? Jo men alltså ändå. Jo, jag går ju i skolan i Uppsala så att ibland tar jag bilen till skolan om det är lyxmorgon. Jag förstår. Sova lite längre. Nu har vi gått från en hastighet till en lägre hastighet och då är det klart att jag som inspektör tittar på när hastigheten sänks. Vilken hastighet höll Ester när den nya hastigheten trädde i kraft. Det är viktigt att veta när man ska ha, om man går från 60 till 40, när ska man vara nere i 40? Det är en sån här detalj som inspektören funderar på. Inte just fundera på hur, utan hur aspiranten gör. Nu vill jag att det svänger höger här. Ja. Och in i ett litet industriområde. Ja. Sen ska du svänga nästa, alltså korsningen som kommer nu ska du svänga vänster sen. Det är en liten bit kvar, men du ska svänga vänster i alla fall. Yes. Här var ett litet gupp. De håller på att göra i ordning det här, det är inte riktigt färdigt så gatorna är lite slitna här och där. Och det var här du menade? Ja, här är vänster. Yes. Här tittar jag på hastighetsanpassningen förstås. Jag jobbar med avsökningen, kollar i korsningen och placeringen i korsningen. Alla de här delarna ska fungera ihop för att det ska fungera bra. Då. Och jag värderar allt det här som jag ser under körningen konstant under själva körprovet. Jag tittar på vad är det för regler, verkar Ester i det här fallet då veta vilka trafikregler som gäller i det här området och hur hon också då tillämpar dem. Och svänger du vänster här. Ja.
Och så ska du svänga höger här framme. Som du ser, jag både säger och pekar. Och det är för att det ska vara tydligt. Sen är det en liten arbetsskada sen jag jobbade som inspektör. Och det är för att många har inte koll på riktigt 100% vad som är vänster och höger. Sen höger igen. Så kan du bara stanna till här. Så, du kan stanna här bara. På höger sida så finns det ett antal, det finns några stycken lediga parkeringsplatser på höger sida här. Och jag vill att du väljer en av de platserna. Och du får själv välja hur du parkerar, alltså om du kör in bilen eller backar in bilen, det bestämmer du själv. När du är klar sen så vill jag att du säger till mig. Låter bra. När du är färdig. Och under tiden som Ester planerar för försöker välja någon plats, så tittar jag förstås på hur hon manövrerar bilen. Hur hon hanterar en bil på lite mindre utrymmen. Hur de planerar för att ta sig in i en parkeringsruta. Och sen tittar jag förstås på hur placeringen blir i förhållande till de andra bilarna som är parkerade här. Går det att öppna dörren? Kan man komma ut? Hur står hon i förhållande till vägmarkeringar? Om det finns linjer på parkeringsrutan och så. Jag är färdig. De bitar tittar jag på. Du känner dig nöjd sådär? Mm. Har du tittat lite grann hur det står i rutan och sådär så att du känner dig nöjd med placeringen och så? Ja, det har jag ändå. Jag såg när jag åkte in. Ja, okej. Lite grann, så då kollade jag av lite hur jag hamnar. Yes, ja, vad bra. Okej, men då tackar jag så mycket för det. Då åker vi vidare igen. Vi ska köra ut här borta där vi kom in från parkeringen. Det blir till höger upp där. Yes. Och under tiden som Ester backar ut så tittar jag också här på hur hon jobbar med huvudrörelser. Att hon ser sig för. Att hon kan hantera bilen på ett bra sätt. Att inte gå för fort eller okontrollerat under tiden som backningen sker. Och jag tar med mig det som har hänt i min bedömning av körningen. Så svänger du vänster och så ska du svänga vänster igen sen. Här är också vägmärken till exempel. Här gör ju Ester någonting bra. Jag ger positiv feedback direkt, Ester. Du noterar att du inte fick köra ut där vi körde in. Det var bra gjort. Sen ska du ta höger. När solen är lite, även fast jag har solglasögon så står den så lågt att den är irriterande. Vid cirkulationen så ska du ta första utfarten, alltså höger. Yes. När man är på väg mot en cirkulationsplats med en aspirant så tittar man på hur aspiranten anpassar hastigheten, om det är så att det kommer trafik, om det gör sig beredd att stanna eller om det är så att det inte kommer någon trafik. Då vill man ju inte se att man stannar helt i onödan förstås. Och så ska du svänga till höger. Nu är vi ute på någonting som man kan klassificera som en smal och krokig väg. Och här är det ju viktigt förstås att ha en anpassad hastighet utifrån vilken hastighet som gäller utifrån trafikförhållanden. Var man placerar sig på körbanan. Att man inte ligger för långt åt ändra sidan utan har en bra placering. Det tittar jag som inspektör på. Hur man jobbar med blicken och i relation till vad som händer runt omkring. Vad händer framåt? Hur skarpa kurvor är det? Hur är sikten? Det kan vara krön eller som i det här fallet en viadukt under motorvägen. Hela tiden så jobbar jag med de här tankarna på vad Ester visar så att säga. Genom sitt sätt att köra så visar ju hon
hur de fungerar i trafiken, hur de tänker. Vid ett möte exempelvis som det här, vad gör de då? Behöver man ta ner hastigheten? Behöver man inte ta ner hastigheten? Hur jobbar man med placeringen? Vad läser du för någonting då förresten i skolan? Sjuksköterska. Sjuksköterska, okej. Ja. Och länge kvar? Snart har jag gått halva. Jag är på Okej. år nummer 2. Så Ja, ja. Kul. Känns det bra? det känns väldigt bra. Ja. Det är roligt. Nu ska du svänga höger. Ja. Ska vi se någonting? Ändå. Så Sen verkligen fortsätter du låg. mot Uppsala. Mot Uppsala. Nu har Ester fått en skylt att följa helt enkelt. Mot Uppsala, och i den uppgiften så ligger det att upptäcka skyltarna och att veta hur man följer dem, hur man förstår dem. Att man har en förståelse för de här skyltarna som talar om var man ska någonstans. Samtidigt som man håller koll på allting annat. Andra trafikanter, trafikregler, hastighetsmätaren och allt det här. Det är många delar som man ska ha koll på när man gör sitt körprov. Det är mycket som ska klaffa. Jag känner nästan in där. Vid cirkulationsplatser så är det inte bara hur man tar sig in i dem, det är också hur man placerar sig i dem. I det här fallet så har vi cirkulationsplatser med 2 körfält, och vilket körfält ska man använda då? Beroende på vad man ska. I det här fallet så ska vi ju mot Uppsala. Teckengivning, när ger man tecken? Hur jobbar man med blicken i cirkulationsplatsen? De här delarna är någonting som inspektören tittar på hela tiden och tar med sig i bedömningen. Det kommer dröja en stund innan det kommer några fler skyltar mot Uppsala om du undrar. Jag märkte det. Ja. Men ja. Ibland kan man ju faktiskt när man letar efter en vägvisare som det heter och fundera på har jag missat någon eller inte. Men ibland är det ganska långt emellan då. På den här typen av vägar som då är breda, snabba, så sitter jag som inspektör och tittar på hastigheten. De inbjuder till att ibland kanske höja hastigheten lite mer än nödvändigt. Nu ska vi se, stod det inte Uppsala här någonstans? Jo, rakt Ja, okej. stod det. Eller mot södra i alla fall. Mm. Så jag antar att det är dit vi ska. Ja, det fanns ju bara en Uppsala här va? Ja, men det finns en nord och en syd. Och när man planerar för vad man ska, man blir lite osäker och kanske hamnar lite fel, så tittar vi förstås på hur man beter sig i den situationen. Du ska ta vänster, du behöver inte följa Uppsala längre, utan du tar vänster i korsningen här mot, det står Märsta, men det spelar kanske ingen roll nu. För nu talar jag om vart du ska svänga. Ja. Och när man då blir sen i ett körfältsbyte, så i det här fallet så ser jag då att det blir sent och då blir det man kör över en spärrlinje. En heldragen linje, och det är någonting som jag förstås tar med mig i bedömningen av Esters körning.
har vi oskyddade trafikanter? Hur tänker resten på dem? Och det ska jag vilja säga, min bedömning är att hon gör det. Det är omöjligt för mig att veta exakt vad du tänker. Så är det ju, men du ser väl hur min hastighet är. Ja, ifall det är därför kollar jag gör en bedömning att du uppmärksammar dem. Och det är ju hela tiden så att man får göra en bedömning. För inspektör kan inte läsa någons tankar. Nej. Utan det är ju du eller någon annan som sitter bakom ratten presterar som då är som blir tankarna så att säga. Sen kommer man ifatt ibland, som i det här fallet då, ett så kallat långsamt gående fordon. Och då är det ju viktigt det här med avstånd till framförvarande fordon. Hur nära ligger man? Är det läge att köra om eller inte? Och läge att köra om? Alla de här sakerna tittar inspektören på förstås. Den ska du svänga höger. Ja. Där var linjen helt utsuddad. Nu tänkte jag lite grann på hur Ester jobbar med accelerationen. Vi kommer från en lägre hastighet in på en lite snabbare väg. Och då vill jag förstås se att hon accelererar upp på ett bra sätt i den hastighet som är lämplig just på den vägen utifrån vad vägmärkena säger. Du ska svänga vänster lite längre fram. Det sitter vita skyltar där borta. De sitter på höger sida och pekar in till vänster. Det står Kungsängens gård bland annat här. Ja. Där ska vi ta oss in då. Mot Kungsängens gård. Inför en sån här sväng då, så har jag gett uppgiften. Vi ska in mot Kungsängens gård. Och det är aspiranten som avgör hur det ska gå till. Om det är lämpligt eller olämpligt att svänga i det här läget. Det är ändå vänstersväng. Det är landsväg. Hur är hastigheten? Hur är placeringen? Men där framme. Här ser jag att Ester kanske har placering lite väl långt till höger i första skedet. Så här tänker jag nog på att de skulle kunna placera sig lite mer mot mittlinjen. För att ge bättre utrymme för övriga trafikanter. Då ska du få göra en backning här. Så om du kör fram och ställer dig ungefär så vi står mitt för lyktstolpen där ungefär, va? Så, där ja. Typ sådär. Precis. Ja, det där blir jättebra. Och så finns det ju då en liten väg eller gata, om man ska kalla det för, in till höger bakom oss då. Ja. Och då vill jag att du backar in bilen där. Och sen när vi kommer in så bara backar den några meter in på den gatan då. Och så säger du till sen när du är klar. Och jag kommer då prata lite om mina tankar medan du backar. Okej, jag blinkar in så den här bilen förstår. Och mina tankar då när jag ger den här uppgiften. Jag försöker ge den stillastående och det gör jag i det här fallet. Och så tittar jag då på hur man gör. I det här fallet så ger Ester tecken medan hon backar. Är det nödvändigt? Är det inte nödvändigt? Hur fungerar det? Hur placerar hon sig? Håller hon sig på sin sida eller går hon över väl mycket på motsatt sida? Det jag säger nu är inte alltid kvitto på vad du gör utan det är hur jag tänker. Placeringen, hastigheten, är det en kontrollerad backning eller känns det som att det här vi kan hamna var som helst. De här sakerna sitter jag och tänker på medan aspiranten backar. Vill du att jag ska backa mer? Nej, det blir bra sådär. Jag är nöjd så. Bra, tack så mycket. Då får du köra vidare. Då ska vi ta oss ut till korsningen igen där vi svängde vänster. Och så ska du svänga vänster där igen. Yes.
på här. När man närmar sig en trafiksignal så sitter jag och tänker lite grann på hur länge har det varit grönt? Är aspiranten medveten om att det kan ha varit grönt länge? Är du lite beredd på att det kan slå om till rött? Nu gör det inte det i det här fallet, men det är alltid sådana här saker man funderar på. Passage av stillastående fordon som den här bussen exempelvis. Hur har man blicken som aspirant när man passerar bussen? Är man medveten om att det kan röra sig folk runt bussen? Det kan vara någon som försöker laga den eller chauffören som går runt bussen exempelvis. Då ska jag svänga vänster. Och då har vi körfältsbyte här. Det har att göra med hur man gör tecken, när man gör tecken, om man ser sig för. Blicken, pilen, filen som det heter. Det här tittar jag på förstås. Hur man jobbar med hastighetsanpassningen och samspelet med andra trafikanter. Har du varit på Ikea någonting sista tiden då? Nej, det har jag inte. Jag tror jag måste åka dit. Gör inte det. Inte i Uppsala i alla fall, för det är stängt. Det har hänt någonting med huset, så att det är de är rädda för att det ska kunna rasa någonting. Att någonting är fel med byggnaden. Någon konstruktionsfel eller sådär. Jaha. Så man kan inte åka det var ju som en kuggfråga kan man säga. Ja, fast Ja. där var det inte helt rätt för att de har faktiskt öppnat den Har provisorisk precis bredvid. Ja, en butik eller där man kan hämta grejer som man beställer? En butik. Jaha, Och okej. där man kan hämta grejer. Jag trodde att det bara Plus en var att restaurang. hämta och lämna grejer. Så man kan käka köttbullar, Exakt. eller? Okej. Där fick du äta upp din egen kuggfråga. Ja, det var jag värd. Det tackar jag för. Det är bra att ge svar på tal. Och sen när vi kommer till nästa cirkulation och då ska du ta höger eller första utfarten. Ja. Sådana här passager tittar jag väldigt mycket på att man är medveten om att man korsar en gång en cykelbana till att börja med. Och så ska du vänster. Så vi är tillbaka snart igen där vi började. Du känner igen det kanske? Jag känner igen mig. Ja, precis. Jag började bara planera för att åka rakt. Ja, precis. Jo, att man är medveten om att man passerar en gång en cykelbana, att det kan dyka upp gående där, att man jobbar bra med blicken då och ser sig för ordentligt. Sen tar du in vänster och sen håller du till höger bort och så kan du också ställa dig någonstans på parkeringen där borta där vi stod från början. Och det behöver inte vara samma ruta som du har utan du kan Får välja helt själv. Du kan välja helt själv, ja. Lyxigt. Men du kan ställa dig med fronten åt det hållet så att vi slipper få solen i ögonen när vi står stilla och pratar sen. Sådär, bra tack. Då kan du stänga av motorn så tackar jag så mycket för åkturen. Tack så mycket. Hur kändes det idag då? Var det lite nervöst och så? Ja men lite ändå. Lite när man ska få nervös. testa sina kunskaper. Jag vet att Det gick man väl- bedöms. Ja. Jo men ändå. Precis. Alltså det är några saker som du gör som under ett körprov skulle kunna leda till underkänt. Och
det är ju bland annat då när vi är på väg mot Uppsala. Jag tror att du blir lite osäker på vilket körfält du ska välja. Och sen så väljer du då det vänstra körfältet innan cirkulationsplatsen. Och då har du ju en heldragen linje där. Och du gör körfältsbytet bra för du ser dig för och så vidare. Men du korsar heldragen linje. Och får man göra det? Nej. Nej, det är inte tillåtet. Va? Och som enstaka isolerad händelse, då är kanske inte det hela världen alla gånger. Det beror på omständigheterna. Nu gör du det bra, det kommer ingen trafik där. Sen är det att du går över hastigheten ibland lite grann. Det kan vara en liten ovana kanske, utan att ha kört själv ett tag. Och så där, man kanske det är lite lätt också som jag kommenterar där under när vi är på väg mot Uppsala då. Så är det ju ganska bred väg och så. Det är lätt att köra för fort. Jag tror vi är uppe på 46 ett tag och så vidare. Så att hastigheterna går lite uppåt ibland. Sen har du den här svängen när vi ska in mot Kungsängens gård. Den. Ja, där hamnar du inte så här jättebra. Nej. För att placeringen, om man tänker grundplaceringen, ska du svänga höger, ja då ska du ligga så långt till höger som möjligt. Ska du svänga vänster, ja då bör du ligga så långt till vänster som möjligt. Då. Och varför då? Jo, för att det är utrymme för andra. Nu hamnar du som lite, ska man säga, tvärställd mitt i där. Och då blir det ju så att säga en situation där vi kanske ställer till det lite grann för andra trafikanter. Och när vi ska ut därifrån sen efter backningen, då hamnar du ju på cykel och övergångsstället, vi hamnar där och så blir det stressat och så blir det forcerat när vi ska ut där. Så de bitarna, det hade du kunnat göra bättre tror jag. Och kanske är det så att du är lite stressad just i situationen som gör att du gör de här misstagen. Eller också är det så att du under en period nu när du har kört själv har lagt det till så att säga med lite ovanor när du kör utan att det är någon som sitter bredvid dig och sådana saker. Det är lätt att göra det. Jag gör säkert också det. Att när jag kör, att jag då gör saker som jag kanske inte skulle göra. Sen ska jag säga att du gör ju många bra saker också vid din körning. Det märks att du har kört ganska mycket. För du har ett flyt i din körning i alla fall. Du jobbar bra med blicken. Väldigt bra med uppmärksamheten vad gäller körfältsbyten exempelvis. Teckengivning jobbar du bra med, cirkulationsplatser exempelvis håller du inte på att ge tecken före, efter, mitt i och så, utan du är konsekvent, du ger tecken ut ur cirkulationen, vilket är helt rätt. Det är det man ska göra. Och du håller din placering i cirkulationsplatserna. Parkeringen går ju bra, du har kontroll på bilen. Backningen går bra också. Backningen kommer lite långt ut från början och sådär, men du rättar till det, du fixar till det. Det kommer ju en bil bakom oss också när du ska börja backa och då observerar du den bilen, väntar tills den passerar och så fortsätter du med din backning, vilket är helt enligt boken jättebra. Men teckengivningen vid backning, det är onödigt. Du behöver inte ge tecken när du ska backa. Det hör inte hemma där egentligen, det behöver du inte göra. Så det är väl så här att på ett körprov så hade din körning inte blivit godkänd idag. Det hade den inte blivit. Och som jag sa i början, att på ett körprov så hade man nog dömt framförallt körfältsbytet när vi är på väg mot Uppsala och vänstersvängen ute på landsvägen. I kombination med att det står och blockerar gång- eller cykelöverfarten när vi ska ut därifrån igen. Och de här 3 sakerna, 2 av dem, ja, kanske okej. 3 saker, då blir det som en sak för mycket för en inspektör att släppa. Okej. Så går mina tankar utifrån att jag har tittat på din körning och åkt med dig idag. Okej. Har du några tankar eller frågor till mig då utifrån vad jag har sagt? Hur känner du? Är du nöjd med de sakerna eller är du nöjd med? Ja, jo men ändå. Men sen är det också speciellt med övergångsstället.
För ofta då när man behöver stanna innan ett övergångsställe så ser man inte hela vägen. Speciellt när det är en väg som har så hög hastighet på sig. Men det är ingen ursäkt. Nej, ofta kan det vara så. Och man får ju inte stanna och blockera cykelbana eller cykelöverfart eller övergångsställe. Det får man inte. Men som sagt, som du säger, i vissa trafikmiljöer så är man tvungen att göra det för att se någonting överhuvudtaget. Så här har man ju skapat en trafikmiljö där man måste bryta mot regler. Där ute när vi åker från Kungsängens gård så är min bedömning att man inte behöver köra fram så långt för att få tillräckligt bra sikt. Och det du skulle kunna göra då att du stannar lite innan och tittar, är det några cyklister på väg? Och det var det ju faktiskt. Det var ju 2 stycken tror jag som kom från stan och på väg in. Kommer någon trafik ute på vägen, att man gör den bedömningen först. Kan jag köra fram nu och ställa mig på cykelöverfarten eller måste jag vänta där först? För då hinner du ju stå stilla och titta ut och se om det kommer någon trafik och hur du behöver bete dig. Så här blir det lite bråttom i den situationen så att du hinner liksom inte riktigt tänka igenom den och så hamnar du i något typ av forcerat läge sen då du inte riktigt vet vad du ska göra och för att du känner dig stressad att du står fel och vill ut igen då, men det kommer ju trafik. Så då blir det en onödigt stressad situation där på den. Men som sagt du ska inte, jag förstår att det inte känns roligt förstås att få det beskedet idag, men du ska inte hänga läppen då för du har ju jättemånga bra saker i din körning också. Och i en annan situation när du kör själv utan att ha en tidigare inspektör bredvid dig så kanske du skulle gjort annorlunda och lite mer avslappnad i din körning också, tänker jag. Så är det nog. Så är det nog säkert, ja. Ja, men bra, då tackar jag så jättemycket för att jag fick åka med dig idag, Ester. Så... Tack för körprovet. Tack så du ha. Tack. Tack.